Lukas Nilsson, klockan 12.00 startar försäljningen av Guldfågeln Arenas gräsmatta här utanför. Hur ser intresset ut? Ja, sen vi la ut det så har ju väldigt många hört av sig och varit intresserade av att köpa. Vi har både gått via mail och telefon, så att det är ett stort intresse och vi har redan haft vår första kund. En från Trekanten som ville ha en bit till sin gräsmatta, så att det är roligt att det finns ett stort intresse och att många supportrar vill ha det här på sin gräsmatta hemma. Hur går man tillväga då om man vill komma hit och köpa en bit av gräset? Ja, man svänger förbi här och sen så rullar man upp en bit gräs. Man får inte köpa för mycket, utan vi har 30 cm eller meterlängder som man då rullar upp och så lägger vi in det i bilen och så får man åka hem och plantera det. Och hur mycket kostar det om man vill köpa en bit av gräset? Ja, det är det som är så bra, att det är en valfri summa som man då kan swisha till vår ungdomsverksamhet. Så vi ser det som ett bra bidrag till framtidens fotbollsspelare att satsa på att köpa Guldfågelns gamla gräs hem till gräsmattan. Stort tack, Lukas. Tack.